Under 2021 skickade forskarna ut Lena Grip och Stefan Karlsson ut en enkät till alla som under åren 2007 till 2016 som har blivit examinerade ifrån skydd mot olyckor, SMO, och ifrån påbyggnadsåret brandingenjör och RUB. Och det var totalt 2263 personer som har gått under den här perioden. Och det var 1018 personer som svarade på enkäten. Och den här studien har blivit mycket uppmärksammad. Resultatet är starkt och tydligt. Och bland annat så är det så att 41% av de utbildade kvinnor som gick de här utbildningarna jobbar inte idag på räddningstjänsten. Och studien har bland annat presenterats på en konferens 8 december 2021. Och den här filmen ni ska se där forskarna beskriver resultatet är ifrån den här konferensen. I slutet av filmen har vi lagt in några reflektionsfrågor som vi vill att ni ska eller ha möjlighet att diskutera efteråt. Ja, vi kan väl säga att bakgrunden till den här undersökningen som jag och Stefan har gjort är ett uppdrag från MSB utifrån en frågeställning om varför andelen kvinnor i räddningstjänsten inte återspeglas de som har läst SMO och RUB-utbildningarna. Alltså varför är det inte så många som har läst dem som faktiskt sen också återfinns inom räddningstjänsten. Så att vi har försökt ta reda på karriärval bland de som har läst SMO och RUB. Och vi har gjort en totalundersökning bland de som har läst mellan 2007 och 2016. Vi skickade ut en enkät i början på året till drygt 2000 individer och fick svar från drygt 1000. Av de här är 17,5% kvinnor och 82% drygt då, män. Men det återspeglar också ungefär de som har läst de här utbildningarna. Vi kan väl också säga, bara som en kort bakgrund till den här studien, att alla Sveriges 21 län är representerade bland de som har svarat. En stor majoritet av de som har svarat är födda i Sverige, 97%. Men 10% har minst en förälder som är född i ett annat land än Sverige. Vi kan väl också säga att majoriteten av de som har svarat är 30-39 år. Och de allra flesta som har svarat jobbar också idag som brandmän. Men vi ska fördjupa oss lite i frågorna. Vi har försökt dels ta reda på, som sagt, varför, vad har hänt med de som har valt att inte jobba i räddningstjänsten? Varför gör de inte det? Men även de som jobbar inom räddningstjänsten som har läst de här utbildningarna. Och vad är det som, hur upplever de både kopplingen till utbildningen och sina arbetsplatser idag? Mm. Och det vi landar i rapporten och det vi ska prata om idag också, det är ett antal förbättringsområden som vi identifierar utifrån den här studien. Och det är 4 till antalet. Det är för det första jämställdhet och mångfald. Sen kommer vi in på kompetensutveckling och karriärmöjligheter, organisation och ledning och slutligen kopplingen mellan utbildning och arbete. Det är de förbättringsområden som vi identifierar. Jag ska säga dock att det inte finns någon rangordning mellan dessa, utan vi identifierar alla 4 som varandes viktiga att jobba med och iaktta när man ska jobba med utvecklingsarbeten inom räddningstjänsten. Och vi ska ta dem var och en i den ordningen som de står här. Ni kommer att få se några centrala stapeldiagram och vi kommer att prata utifrån dem. Vi kan väl också säga att rapporten som vi har skrivit finns på en länk via er inbjudan, om jag förstått saken rätt. Det ligger också uppe på MSBs hemsida om man söker på räddningsutbildades karriärval. För det kan ju vara så, tittar man nu på en liten skärm så kan en del av de här stapeldiagrammen upplevas kanske lite små och svårt att se siffrorna, men då kan man gå till rapporten för alla diagram är hämtade ur rapporten. Precis, och rapporten innehåller också fler diagram än de vi kommer att lyfta fram idag, också fler
längre diskussioner än vi kommer att hinna med under den här tiden. Men för att gå över till det första förbättringsområdet så är ju det jämställdhet och mångfald. Och där så, om man tittar på gruppen som idag inte jobbar inom räddningstjänsten och vi ställer en fråga varför de inte jobbar inom räddningstjänsten, så är ett väldigt centralt resultat den bristande jämställdheten. Och det som indikerar eller visar varför man inte jobbar inom jämställdheten. Och det här är någonting som förvånade oss. Det är ett större resultat eller högre siffra än vi hade förväntat oss, än vad man kan förvänta sig när man ställer den här typen av fråga. Och det här är också en fråga där det är en tydlig skillnad mellan män och kvinnor. Det är ju kvinnor i högre utsträckning, som ni ser på det vänstra stapeldiagrammet, anger att den bristande jämställdheten är en orsak till att man har valt att inte lämna räddningstjänsten, att inte jobba inom räddningstjänsten. Vi kan dock inte säga att det här skulle vara absolut viktigaste eller den utlösande faktorn, men att det är en betydande faktor till varför man väljer bort räddningstjänsten som arbetsplats. Det kan vi säga med en hög säkerhet, tycker vi själva. Vi har också gjort, som ni ser på det högra diagrammet som är gult och orange, så är det också en uppdelning då mellan de som har läst SMO och de som har läst RUB. Det är ingen jättestor skillnad, men det finns en liten skillnad där det är en högre utsträckning de som har läst RUB som anger att bristande jämställdhet är ett skäl till att man har valt att lämna räddningstjänsten. Som vi också tycker är intressant att identifiera, för de har ju lite olika platser i organisationen och har lite olika utbildningar med. Och så att skilja på de grupperna tycker vi är intressant och viktigt när man ska diskutera den här typen av frågor. Så jämställdhet och mångfald är en central faktor om vi vill förstå varför man inte jobbar inom räddningstjänsten trots att man har genomgått någon av de här utbildningarna. Det är en slutsats som vi drar. Och på den här bilden så ser vi personer som inte alls har jobbat inom räddningstjänsten, alltså som har läst de här utbildningarna och tagit examen, men som sen väljer att inte jobba, eller som av olika anledningar då inte hamnar i räddningstjänsten efter utbildningen. Och där ser vi att kvinnor till en högre andel väljer bort räddningstjänsten från början. Alltså man svarar att man har valt att inte söka jobb där. Runt 65% av kvinnorna säger att de faktiskt inte ens ville eller sökte sig dit. Medan män till en större andel då har sökt men inte blivit erbjuden tjänst. Så att som det här diagrammet ser ut så har kvinnor valt bort räddningstjänsten, men räddningstjänsten har valt bort män till högre andel. Sen ska vi också säga att det här är ju relativa siffror som vi ser, alltså i procent. Så att i faktiska siffror så är det ju fler män som har valt att inte söka jobb på räddningstjänsten än kvinnor. Så att i de här siffrorna, eller siffrorna bakom här, så är det 33 stycken män och 15 stycken kvinnor som har valt att inte söka jobb på räddningstjänsten. Men av andelar så får vi ändå så här ganska tydliga siffror. Och då fortsätter vi också ställa frågan kring hur man då, om man tillhör den här gruppen som har jobbat inom räddningstjänsten men har valt av olika skäl att lämna räddningstjänsten, hur man upplever räddningstjänsten och arbetsmiljön inom räddningstjänsten. Och då får vi återigen ett väldigt centralt och på många sätt ett högre resultat än vi hade förväntat oss i alla fall. Och det handlar om huruvida man tycker att det förekommer kränkningar på grund av kön inom räddningstjänsten. Det är alltså inte om man själv har blivit utsatt i den här stapeln, utan om man upplever att det förekommer på de arbetsplatser eller den arbetsplats som man har varit på. Och då får vi återigen en ganska tydlig könsskillnad där kvinnor i högre utsträckning än män upplever att det har förekommit kränkningar på grund av kön på den arbetsplats som man tidigare varit på. Det är en väldigt hög siffra. 78,4% av kvinnorna anger detta. Det vill säga att man har
upplevt att det har förekommit kränkningar på grund av kön. Men vi tycker också att det är intressant att en, vad ska man säga, en stor minoritet, kan man uttrycka det så, av männen uttrycker detsamma. Det vill säga att det är 41% av männen som också har iakttagit att det förekommer kränkningar på grund av kön inom räddningstjänsten. Och det är den vänstra stapeln som ni ser, som är oerhört central för att förstå vad det är som händer här. Den högra stapeln, som möjligen om ni sitter på en liten skärm kan framstå som lite plottrig, det är då där vi gjorde en uppdelning av när man hade sitt examensår från utbildningen. Och det är intressant på grund av att där kan vi, tycker vi, se att det inte tycks vara någon trend. Det vill säga att det här är någonting som tidigare har förekommit, men att det håller nu på att avta. Men inte heller att det tidigare var lägre och nu börjar stegra. Utan det sker en viss variation mellan olika examensår. Men det är ingen trend som vi kan se att det här tycks minska eller öka. Utan det är ett problem som finns i hela materialet. Det vill säga att man upplever att det förekommer kränkningar på grund av kön inom räddningstjänsten då. Någonting som är viktigt då att komma ihåg, det är att vi har ju inte gjort en arbetsmiljöundersökning här. Det vill säga att alla på arbetsplatsen är ju inte tillfrågade, utan det är ju de som har läst SMO eller RUB under de år som vi pekade på. Men tydligt tycker vi är ju att det finns en hel del att jobba med vad gäller just kränkningar på grund av kön inom räddningstjänsten om man ser till vårt material. Vi kan väl också nämna att vi för 10 år sedan gjorde en studie som var mer av en arbetsplatsundersökning, ja, där vi skickade ut också ett stort antal enkäter till Sveriges alla räddningstjänster, och där flera olika personalkategorier svarade på de här frågorna om diskriminering, och där vi också hade mer ingående frågor om ja, diskriminering på arbetsplatsen, när det har skett och hur det har skett. Men vi kan inte heller i relation till den se att det har blivit bättre egentligen. Nej. Utan kanske snarare tvärtom då. Ja. Men de är inte helt jämförbara. Men den studien är ju också intressant att jämföra med i relation till det här. Ja, och framförallt det där att vi inte kan se att det har skett någon typ av förbättring. Nej. Men som sagt, det går inte riktigt att jämföra. Sen har ju tiderna, det har ju hänt saker i tiderna, så det är också svårt att veta. Ja. Är det så att benägenheten att faktiskt se de här kränkningarna som pågår och benämna dem som kränkningar, har det ökat med till exempel MeToo? Det vet vi inte. Eller är det så faktiskt att kränkningarna har blivit fler? Men det är ett konstant mönster som vi kan se här. Precis. Och då går vi vidare till det här att faktiskt ha upplevt. För på den förra bilden så visade vi om man har sett förekomst, att det förekommer. På de här bilderna som vi ser här så är det de som själva har upplevt. Alltså att man själv har erfarenhet av kränkning eller diskriminering på sin arbetsplats på grund av kön. Och här kan vi på bilden till vänster först då se de som idag inte jobbar inom räddningstjänsten. Där är det 62,7% av kvinnorna som säger att de faktiskt har egen erfarenhet av kränkningar. Och då förstår vi ju det, eller kan tolka det här i relation till den bilden som vi inledde med, att många faktiskt säger att bristande jämställdhet är en anledning till att lämna räddningstjänsten. Alltså 62,7% av kvinnorna som lämnar räddningstjänsten har upplevt kränkningar och diskriminering på grund av kön. Men 7% av männen svarar också det, att de har blivit utsatta för kränkningar. Och sen kan vi jämföra det då med de som är kvar inom räddningstjänsten. Det är de andra två staplarna, eller diagrammen till höger. I den översta så ser vi de som har svarat om någon tidigare arbetsplats. Alltså de som har jobbat på en annan räddningstjänst. Om man svarar om hur det har varit på där man tidigare har varit. Och på den undre så är det på räddningstjänsten som man jobbar idag. Och där ser vi likartade, eller jämförbara siffror. Runt 56% av kvinnorna svarar att de själva har blivit utsatta för kränkningar eller diskriminering.
Så att det är samma på både sådana som har varit tidigt och där man är idag. I vår enkät har vi också haft öppna eller möjlighet att lämna kommentarer. Så på den här frågan så har man då till exempel beskrivit att det till exempel kan handla om att man får kommentarer om sin kropp, om bröst, om graviditet eller kanske bristande kompetens på grund av kön. Eller att man inte passar in. Det kan vara mer fysiska uttryck som ovälkomna sexuella närmanden. Det beskrivs hot, att det läggs in porr och sexleksaker i omklädningsrum och sådana saker. Så att allt från liksom kommentarer, jargong till faktiskt rena fysiska uttryck. Vi kan väl också säga att bland män som har angett eller svarat på de här frågorna så handlar det framförallt om att man ser en diskriminering i rekrytering. Att man tycker att kvinnor med lägre meriter har anställts istället för dem själva. Och här är intressant också diskrepansen mellan, eller skillnaden mot föregående bild. Det vill säga, har man erfarenhet av vad det har hänt på arbetsplatsen överhuvudtaget versus om man har erfarenhet av att det har hänt mig. Och där är det ju en väldigt stor skillnad mellan andelen män som ser det här på arbetsplatsen men där de själva är inte utsatta. Det finns en viss skillnad vad gäller kvinnor också, men den är inte lika stor. Nej. Så det här är ju någonting som man identifierar när man jobbar inom räddningstjänsten, om man både är man och man är kvinna. Men här ser vi ju alltså då att det är då ännu högre bland de som har valt att lämna räddningstjänsten. Men även bland de som är kvar så är det mer än hälften av kvinnorna som har egna erfarenheter av det här. Vi kan säga också att vi i våra siffror har vi valt att jämföra med en stor europeisk undersökning om arbete och arbetsliv. Och tittat på de svenska siffrorna. Den här undersökningen kallas för Eurofond. Siffrorna är inte helt jämförbara, men vi kan i alla fall se att i jämförelse med den så utsätts kvinnor inom räddningstjänsten för mer diskriminering och trakasserier än kvinnor på den svenska arbetsmarknaden generellt. Så att det här är alltså ett större problem i räddningstjänsten än en generell arbetsmarknad. Medan män i räddningstjänsten utsätts för mindre diskriminering än det svenska snittet. Jag ska också säga att den undre bilden här till höger så har vi också med andra diskrimineringsgrunder som vi valt att inte prata så mycket om nu. Men där ser vi att ålder också finns med som en faktor. Etnicitet väldigt lite men något högre bland män än bland kvinnor. För på ålder så är det fler kvinnor än män eller en högre andel kvinnor än män som har upplevt diskriminering. Mm. Och ålder var någonting som vi lyfte upp i den här tidigare enkäten som vi gjorde för 10 år sedan. Då var ålder någonting som var allra helst i förhållande till fysik, alltså hur man är, muskelmassa och så. Mm. Så hade vi en del. Men vi kan väl sammanfatta den här delen att jämställdhet är en central del som inte går att liksom kastar vi sidan om när vi ska prata om faktorer som spelar roll för yrkesval. Men som Stefan nämnde så kan vi inte slå fast att det är den viktigaste orsaken. Och därför har vi i vår undersökning också valt att titta på andra orsaker som vi tänkte att vi går in lite på nu. Och då kommer vi till karriärutveckling. Precis, kompetensutveckling och karriärmöjligheter. För när vi frågar om det var en anledning till att man valde att lämna räddningstjänsten så är det en betydande del som även svarar jakande på det. Det är ungefär hälften som anger att det faktiskt är ett skäl till att man har valt att lämna räddningstjänsten. Det vill säga att man inte kan göra karriär eller få mer avancerade arbetsuppgifter. Det är fler som anger det här till exempel än man anger lönen som en orsak, även om det också återkommer som någonting som man delvis är missnöjd med. Så visar man ett större missnöje med att det inte finns några sätt att avancera tydligt inom organisationen och så vidare. Och det är alltså diagrammet till vänster som ni ser. Och det kan man ju diskutera då vad som är
en hög siffra och vad som inte är en hög siffra. Men här bedömer vi det som att, att hälften anger det här som ett skäl. Det tycker vi är ett skäl nog, så att säga, för att vi ska lyfta fram det som ett centralt förbättringsområde. Någonting man måste förstå vidare om man vill jobba med räddningstjänsten och arbetsmiljön inom räddningstjänsten. Och till diagrammet till höger, ni kanske känner igen färgerna. Det är då en uppdelning mellan de som har läst SMO och de som har läst RUB. Det är något högre grad. Det är en viss skillnad med de som har läst SMO. I något högre grad än de som läst RUB anger att de valde att lämna räddningstjänsten på grund av att det inte gick att göra karriär. Ingen jättestor skillnad, men återigen sen, även en liten skillnad kan ju vara intressant, för de har ju olika strukturella möjligheter att göra karriär. Karriärvägarna ser olika ut för de här två grupperna som vi bedömer det. Så det här är också, ser vi, någonting viktigt om man vill förstå varför inte alla som har läst de här utbildningarna väljer att jobba inom räddningstjänsten. Och i relation till det hade vi också här en fråga om arbetet ger, alltså erbjuder möjligheter att göra karriär. Så det här speglar ju frågan som Stefan precis svarade om. Där vi ser att både män och kvinnor svarar att, ja, men ungefär hälften svarar att arbetet faktiskt inte erbjuder möjligheter att göra karriär inom yrket. Så att här finns ingen könsskillnad som vi kan prata om, men däremot en utbildningsskillnad. Och det ser vi i den lite större bilden här, där vi igen har SMO och RUB uppdelat. Och där blir det lite större skillnad än den bilden som vi såg på den föregående bilden. Där personer som har läst RUB ju faktiskt sticker ut, att de ser, eller att jobbet, för det här är då personer som fortfarande jobbar inom räddningstjänsten. På föregående bild var det de som har lämnat. Så att de som jobbar inom räddningstjänsten ser att man ändå, ja, men det finns möjligheter att göra karriär i ganska stor utsträckning. Den gröna linjen som ni ser där, det är den här Eurofond-undersökningen som jag refererade till förut. Där vi ser att de som har läst SMO, vilket vi kan förmoda till stor utsträckning är brandmän då, ligger under snittet jämfört med den svenska arbetsmarknaden i stort vad gäller kompetensutvecklings- och karriärmöjligheter. Medan de som har läst RUB då ligger över snittet. Och att räddningstjänsten kan jobba bättre med det här framkommer tydligt i intervjuer som vi har gjort. Det glömde jag nämna inledningsvis. Att förutom den här enkätundersökningen så gjorde vi också några fördjupande intervjuer för att få svar på sånt som en enkät inte riktigt kan svara på. Och där pratar man ganska mycket om karriärutveckling och möjlighet att, ja, men få kompetensutveckling. Några nämner till exempel att man kan få kompetensutveckling i tjänsten, men att sen leder det ändå inte vidare till någonting ytterligare. Och det här skapar ju en frustration, särskilt för dem som ja, men har en ambition, vill komma längre, vill göra mer. Som gör att de faktiskt kanske väljer att lämna räddningstjänsten för andra arbeten. Och det betyder ju i så fall både ett kompetenstapp för räddningstjänsten, men också ett ambitionstapp. Så att vi ser det här som en viktig fråga för räddningstjänsterna att också jobba med. Att ta tillvara enskilda medarbetares individer och eller individuella preferenser och kompetenser. Och att lyfta fram dem som en styrka också. Mm. Och vi tänker nog här lite att 1+1 blir inte 2 utan det blir 3. Det vill säga att bristande jämställdhet plus bristande möjligheter till kompetensutveckling kan sammantaget ge ganska starka incitament för att söka sig bort från räddningstjänsten om man upplever det. Mm. Och om man är intresserad av att utveckla sin kompetens och göra karriär exempelvis. Så. Ja. Ett annat förbättringsområde som vi identifierar här handlade om organisation och ledning. Lite olika frågor ni ser svaret på här. Det som vi tycker är intressant, som vi ser delvis av de här diagrammen, är ju att det finns ett visst glapp
mellan anställda och ledning, upplever de som har fyllt i enkäten. Och det handlar bland annat om här som ni ser, det är väl fjärde uppifrån där anställda litar i allmänhet på ledningen. Då är det bara, det är knappt 40% som anger att man upplever att de anställda inom räddningstjänsten litar på ledningen. Och det tycker vi är ett förhållandevis låg siffra. Vi hade nog förväntat oss att den skulle vara lite högre, så den tycker vi är intressant. Och det är också bara lite drygt 50% som beskriver att anställda alltid eller ofta får uppskattning när de har gjort ett bra jobb. Och det, återigen kan man ju diskutera vad en låg siffra och en hög siffra. Jag tänker att ur ett arbetsgivarperspektiv eller för den delen ett politikerperspektiv så är det väl här en siffra som man vill i alla fall ha upp. Även om det är nästan runt 50% så skulle man väl vilja att den var högre. Det finns också här positiva siffror. Som ni sa, det är ju ganska många, jag höll på att säga väldigt många, det vill ta i kanske, men det är relativt många i alla fall som anger att de alltid eller ofta får stöd av sin chef. Det är någonting positivt. Så att man upplever att man får stöd, men man upplever också att de anställda inte litar på ledningen. Och så det finns någonting i relationen och upplevelsen av relation mellan anställda och ledning som är väldigt intressant. Vi har ju också exempel från de här öppna kommentarerna och svaren att när det gäller stödet från ledningen, de som är missnöjda med det, då handlar det om att man inte får det stöd som man vill ha, framförallt då vid diskriminering och trakasserier. Att man har upplevt det och går till ledningen men får inte stöd i de frågorna. Eller till och med ibland att det är ledningen som står för trakasserierna. Och då blir den här utsattheten dubbel, kan man säga. Men också frågor som att ledningen bryr sig mer om att hålla budget istället för personalens välmående och sådana kommentarer. Precis. Exakt. Men vi vill ju också säga lite positiva saker. Ja. Så därför har vi med den här bilden som handlar om arbetssituation i relation till arbete och kollegor. Som ändå visar att både kvinnor och män faktiskt är ganska nöjda med arbetssituationen när det kommer till relationen till kollegor. Det här känner vi ju till om räddningstjänsten. Och säkert ni som sitter där också, att det är ju en stark kollegialitet. Passar man in så kan det bli en ganska stark sammanhållning i gruppen. Men passar man inte in så är det ju, då blir det ännu svårare att finna sin plats i den här gruppen om man inte kommer in i gänget. I jämförelse med Eurofond-undersökningen så ligger räddningstjänsten väldigt högt i de här siffrorna. Alltså att man får stöd från sina kollegor, att kollegor ger hjälp och stöd. Så att det är viktigt att komma ihåg också det som faktiskt är starkt och viktigt med räddningstjänsten, men som också kan liksom bidra till de här problemen som vi också nämner då. Och här blir vi förvånade, det här tycker vi är en väldigt hög siffra. Alltså att få hjälp och stöd av kollegorna. Så, ja, men, vi på universitetet kan bara drömma om att få så höga siffror, för vi jobbar ju där vi konkurrerar med varann istället för att bygga starka grupper och så. Sen kan man ju också kanske ha en diskussion om just att det finns den här dubbelheten i en stark grupp. Att en stark grupp ger ju stöd och hjälp när man väl har kommit in i gruppen. Men om man inte kommer in i gruppen så upplever man ju inte riktigt det gruppen som ett hjälp och ett stöd. Utan då kan det ju snarare bli ett hinder, till exempel. Och för er som inte ser siffrorna här ordentligt kan jag ju säga att nu stapeln längst ner belyser kollegor ger hjälp och stöd. Vi ser att det är något högre bland män, över 90%, men kvinnor uppger också det här till strax under 90%. Och som sagt, för att det här är ju verkligen en styrka i det här som vi finner i alla fall i själva arbetsmiljön som man måste också slå vakt om på något sätt. Så att det kan man ju ta tillvara, men också se till att de här grupperna blir mer öppna och att olikheter beaktas och värderas så att alla får känna sig med i gruppen.
Ja, då går vi över till det sista förbättringsområdet som då handlar om kopplingen mellan utbildning och arbete. Där i staplarna ni ser så handlar det om hur snabbt man fick arbete efter avslutad utbildning. Och då kan ni se att de som jobbar inom räddningstjänsten så gick det relativt fort att få ett arbete. Många fick jobb redan innan utbildningen var slut. Sen vet vi inte om det var en tillsvidareanställning eller om det var vikariat, antagligen det senare, tror vi nog. Det är 71,4% av kvinnorna som fick det, medan 51,7% av männen också fick jobb innan de avslutade utbildningen. De som nu befinner sig där. Så det är ju, ja, det är ju ganska positivt, eller det är ganska fort att man får jobb direkt. Däremot när vi i de öppna svaret och inte minst i intervjuerna så lyfter man den här frågan om fast jobb eller inte. Alltså det finns en upplevelse av att det är organiserat så inom de kommunala räddningstjänsten att man går ganska länge, harvar är det ord som används, på olika korttidsvikariat, olika semestervikariat. Och det är lite otydligt, upplever man, vad det är som gör att man får en tillsvidareanställning och vad det är som gör att man inte får en tillsvidareanställning. Så det finns en upplevelse av att brytpunkten mellan utbildning och arbete är lite otydligt. Alltså, vad är det för kvalifikationer man ska ha för att vara anställningsbar inom de kommunala räddningstjänsterna? Och också, vad är relationerna mellan olika typer av tester och huruvida man får anställning eller inte? Så att det fanns exempel på att man ger upp när man också i en viss ålder, när man också ska bilda familj, man ska stadga sig, och så får man ingen tillsvidareanställning. Det lyfts upp som ett sånt. Och för kvinnor blir det ett kanske större problem, ja. Om man är i familjebildande ålder. Så kanske man behöver ett fast jobb för att kunna vara på föräldraledighet i någon sorts trygghet. Så att det blir också ett jämställdhetsproblem. Sen så önskar man också, men nu ska vi inte fastna där, att det är fler praktiska inslag inom utbildningen. Men det känner vi också igen från universitetet, att det är någonting en ganska vanlig önskan, att man vill vara direkt anställningsbar när man har gått färdigt utbildningen. Då. Ser vi på klockan? Ja, vi måste... ja, jag undrar, tryck fram alla våra punkter. Vi gör ingen sån... Nej. Okej. För att vi ska hinna färdigt här med, genom våra punkter innan, och kanske hinna svara på några frågor också. Ja, men som någon sorts sammanfattande slutsatser så visar ju vår studie att det kanske inte har hänt så mycket på jämställdhetsområdet. I alla fall inte som får återverkning på den enskildes uppfattningar av sin arbetsplats och sin arbetssituation. Så frågan är inte klar. Ni Nej. Behöver jobba mer med jämställdhetsfrågorna på olika sätt. Och här tänker vi att det kanske inte framförallt, alltså delvis är det ju tidigare undersökningar, pratade vi om kroppsräkning, alltså att man bara räknar antalet kvinnor och män och blir nöjd med det. Men man måste också se till att de som anställs också får bra villkor och bra arbetsmiljö. Det är lite som presentationen från SKL som vi hörde tidigare. Att det räcker inte att bara anställa och anställa, utan de måste också komma in i grupperna på ett bra sätt. Ja, som någon tidigare talade om, vad är det för arbetsmiljö man kommer till när man väl blir anställd? Det är ju en väldigt viktig fråga. Sen pekar vi också på det vi kallar för ökad transparens i rekryteringsprocesserna. Det är att tydliggöra hur rekryteringen går till, alltså vilka kriterier som gäller för att få en anställning. Vad är det? Göra tydliga anställningsprofiler, eller en tydlig, det är en upplevelse i alla fall. Alltså vad är det för kompetenser vi söker? Och varför och hur kan jag som enskild jobba eller utveckla min kompetensportfölj, eller vad vi kallar det, så att jag kan möta de här kompetensprofilerna? Och vi ser att det är ju en väldigt viktig fråga också för att jämställdheten ska få någon sorts legitimitet. Alltså att man ska förstå varför till exempel rekryterade vi en kvinna nu och inte en man. Vad var det för kompetenser som värderades högt i den här rekryteringen? Så att det inte blir sprids missuppfattningar om hur rekryteringsprocessen har gått till och varför. Och vilka kompetenser är det som värderas just nu? Och det ser vi att det skulle kunna göra att det
att jämställdheten faktiskt också gynnas. Att det blir tydligare. Helt enkelt att formalisera processerna i högre utsträckning. Ja, alldeles strax. Men i det så ligger också det här med att synliggöra kompetenser och ta tillvara individers speciella kunskaper. Och det är väl lite som det som Jan pratade om tidigare också, att alla är inte stöpta i samma form. Och ta tillvara på det, uppmuntra det, istället för att man ska passa in i samma... Till exempel, kommer man med en hög IT-kompetens så kanske man ska hitta ett sätt att försöka ta tillvara på det i organisationen. Eller inte kulturell kompetens. Eller olika typer av. Men att man synliggör det snarare än att försöka pressa in alla i samma form. Så vår slutsats är ju att om man vill ha en bättre förutsättning för att jobba med jämställdhet och mångfald så måste man ta hänsyn till de här tre processerna samtidigt. Det vill säga att jobba både med jargong, attityder, värderingar på räddningstjänsten men också jobba med de strukturella villkoren kring yrket. Till exempel då brandmannayrket. Vad är det för typ av arbete och för typ av kompetens man behöver för att göra det? Så det sammantaget ger en bättre förutsättning för att jobba med jämställdhet och mångfald, anser vi. Mm. Och här kommer frågorna som ni har möjlighet att diskutera och ta chansen att reflektera på djupet, för det här är mycket viktiga frågor.